Victorias enorma chock mitt under studierna. Victoria studerar till officer och en sak har förvånat henne ordentligt. Kronprinsessan Victoria befinner sig mitt uppe i den officersutbildning som det i våras annonserades att hon skulle genomgå. Bilderna sprids som en löpeld. Victoria studerar officersutbildning. Beskedet var inte helt oväntat, en militär utbildning och även en fördjupande sådan är närmast praxis för en framtida regent. Inom ramen för sina förberedelser som blivande statschef har kronprinsessan under många år genomfört olika former av militär utbildning för att ges grundläggande kunskaper om Försvarsmaktens uppgifter och organisation, skrev hovet i pressmeddelandet. Victoria om utbildningen, väldigt roligt. Nu har det gått en tid in i utbildningen och Victoria har djupdykt ner i både böcker och praktiska övningar. Även om mycket av studierna behöver ske kvällstid, eftersom hon jonglerar både utbildning, kungliga uppdrag och familjelivet samtidigt, trivs hon galant. Det har varit väldigt roligt. Den utbildning som jag går är annars väldigt teoretisk och akademisk. Så att få komma ut och göra lite praktiska moment som idag, det är faktiskt väldigt kul. Och också få tillämpa lite av det man har lärt sig tidigare, säger hon när TV4:s Anders Pilblad träffar henne vid Stockholms amfibieregemente. Känns mer aktuellt än någonsin. Det är speciella tider vi lever i, och Victoria är medveten om att utbildningen är mer aktuell än någonsin. Men det var inte bara på grund av det rådande omvärldsläget som gjorde att hon valde att sätta sig i skolbänken igen. Jag skulle också kunna säga att jag alltid faktiskt har velat genomföra den här utbildningen. Men också vår medlemskap i NATO till exempel, där Försvarsmakten genomgår en stor förändring. Det har också gjort att det känns mer aktuellt än någonsin. Victoria förvånad under studierna. Victoria må ha studerat i många år. Inte nog med att hon gått diplomatprogrammet på Utrikesdepartementet, hon har även studerat både statsvetenskap på Stockholms universitet och freds- och konfliktkunskap vid Uppsala universitet. Men det var, trots alla år av studier, en sak som förvånade henne på officersutbildningen. Det skulle vara mängden böcker man kanske ska plöja igenom. Men jag måste säga att utbildning som sådan är otroligt intressant. Och också när man tittar på de historiska perspektiven och hur man kan se mycket av det som man genom tiden har läst om, hur det faktiskt appliceras även idag och hur man kan se saker idag. Det är mycket intressant i det, även om böckerna är ganska tjocka ibland, skrattar Victoria.